tid, ljuva 60-tal. Mitt minne dröjer där vid ljuva 60-tal. Då levde ännu den stora kärleken, tänk ändå, så länge sen. Kan du tänka dig att 1990 kommer folk att säga ljuva 60-tal? Det var då man började riva Stockholms city och man levde med en gammaldags moral. Då var de gifta i par, ljuva 60-tal. De flesta kände sin far, ljuva 60-tal. Man gick i kort, kort, och mormor hon var vild, tänker hon, som är så mild. Barnen brukar be sin farfar att berätta om sig själv och farmor då för länge sedan, vad de sysslar med som raggare och spätta. Och då rådnar farmor lilla fulingen. Man sa så mycket om sex, ljuva 60-tal, så man fick nya komplex, ljuva 60-tal. Man for till månen i stora rör av plåt, store tid man bar sig åt.